Varje natt så fort hans harem hade somnat till tassade han ut i mörkret och klängde upp på sin kamel som hette Bill. Och han red genom natten till så tar han i ställtstaden där han släppte ut en hel patina. Men lite för att så var det Thank you.
Thank you.
Tusen!